I början av 1700-talet styrdes Frankrike av en kung med absolut makt och en privilegierad klass bestående av adelsmän och präster. 3% av befolkningen härskade över miljoner fattiga bönder. Men Frankrike höll på att förändras. År 1700 var det ett snabbt växande land med 20 miljoner invånare. Den stora befolkningsökningen orsakade brist på mat och ledde till arbetslöshet och fattigdom. Samtidigt byggde handeln och industrin upp en rik och allt mer inflytelserik medelklass som nafsade aristokratin och kyrkan i hälarna. Men vad som verkligen skakade det orättvisa samhället i sina grundvalar var upplysningstiden. Upplysningstiden inleddes på 1600-talet när vetenskapsmän och filosofer utmanade kyrkans och kungens absoluta makt. Om samhället var skapat av människan och inte av Gud, så kunde människan också förändra det. För den växande medelklassen var upplysningen en biljett till social förändring. Massorna gav sig ut på Paris gator. Den 14 juli stormade medborgarna Bastiljen i jakt på vapen och ammunition. De kallade sig själva sans-culottes, de som inte bär knäbyxor, överklassens modebyxor. På landsbygden vände sig överbeskattade och undernärda grupper av bönder mot aristokratin. Böndernas vrede var väckt. De royalistiska adelsmännen saknade skydd och satte sig i säkerhet i andra monarkier där Europas kungligheter med växande fasa följde revolutionens framfart. I augusti hade nationalförsamlingen avskaffat adelns skatteprivilegier och det ekonomiska och sociala förtrycket av bönder. Men än var kungen älskad av många. Varken kvinnorna eller de fattiga var beredda att längre stå tillbaka. De ville ha slut på orättvisorna och var beredda att kämpa för sin sak. Samhället tvingades nu acceptera att kvinnor deltog offentligt och politiskt i frågor som till exempel priset på bröd. I oktober 1789 vandrade tusentals kvinnor ut på Paris regniga gator, drivna av hunger och vrede. De gick 2 mil till fots till slottet Versailles där de stormade grindarna och tvingade kungen och nationalförsamlingen att åka till palatset Tuilerierna i Paris. Där kunde reformprocessen följas lättare av det allt mer misstänksamma folket. Ludvig den 16 var nu praktiskt taget revolutionens fånge och kunde bara avvakta. I juni 1791, medan förhandlingarna om en konstitutionell monarki fortfarande pågick, försökte kungen och hans familj att fly till Österrike. Drottningen, den extravaganta Marie Antoinette, kom från Österrike som styrdes av drottningens bror Leopold II. Han ville, precis som andra europeiska monarker, få stopp på revolutionen i Frankrike. Den kungliga familjen reste i nästan 20 timmar men stoppades vid gränsen. Nu såg många kungen som en förrädare som ville söka hjälp från utlandet för att återfå sin makt. 1791 års författning var svår för Ludvig den 16 att acceptera. Genom den konstitutionella monarkin försvann kungens obegränsade rättigheter. Han fick visserligen behålla den formella ställningen som Frankrikes ledare, men ministrar valda av nationalförsamlingen övervakade hans handlingar. Han hade inget att säga till om i finansfrågor och kunde inte längre påverka lagstiftningen. Ludvig den 16 förklarades vara det franska folkets fiende och anklagades för högförräderi. Landet var delat. Alla var inte säkra på att man borde överge sin royalistiska tradition. Men i januari 1793 avrättades Ludvig den 16 med hjälp av den nya uppfinningen giljotinen. 9 månader senare mötte drottning Marie Antoinette samma öde. Men många orättvisor fanns också kvar. Arbetare och jordlösa medborgare saknade fortfarande rösträtt.
upprepade konflikter under 1800-talet mellan monarkister och republikaner och rika och fattiga gjorde att revolutionens idéer levde kvar. Frankrike närmade sig allt mer de liberala ideal som man först gav uttryck åt 1789. Den franska revolutionen skapade idealen frihet, jämlikhet och broderskap. Än idag omnämns ofta det som man då kämpade för. Revolutionens idéer har i själva verket rotat sig så djupt att själva idén om vad en revolution står för många gånger går tillbaka till det som inträffade i Frankrike mellan 1789 och 1799.